Okej, skriva tal som bråk och decimaltal. Hur gör man de här uppgifterna? Okej, kvadraten nedan representerar en hel. Så hela det här är alltså en hel. Sen har de delat upp den i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lika stora delar. Så den är alltså uppdelad i tiondelar. Så varje sån här del är en tiondel. Varje en av de här kolumnerna eller stolparna. Okej, vi ska uttrycka det skuggade området som både en bråkdel och ett decimaltal. Bra, då, vad vi ska göra då är helt enkelt att räkna hur många stolpar det är. Där är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så då har vi alltså 6 stycken av de 10 stolparna. Då har vi alltså 6 tiondelar. 6 tiondelar. Och sen om vi skriver det som ett decimaltal, då har vi alltså 0 hela. Och hur många tiondelar har vi? 6. Och hur många hundradelar? Inga, så då behöver vi inte skriva någonting. Så det borde ju vara vårt svar. Testa det. Absolut, det gick bra. Då tar vi nästa. Testa en till. Så. Okej. Ange punktens position på tallinjen som både en bråkdel och ett decimaltal. Okej, då har vi en tallinje här. Och den är, här har vi 1 tiondel, 2 tiondelar och 3 tiondelar. Sen har de delat upp mellan tiondelarna i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I 10 lika stora delar, så den är alltså uppdelad i tiondelar. Så att man kan säga att det är, varje sån här liten är en hundradel. Och sen så har vi vår punkt här. Så vi går oss upp till 2 tiondelar och sen så ska vi gå ytterligare 1, 2, 3, 4, 5 stycken hundradelar till. Så vi har alltså 2 tiondelar, så långt har vi kommit, och 5 hundradelar. Så vi börjar med att skriva 2 tiondelar och 5 hundradelar är ju samma sak som 25 hundradelar. Så om vi skriver det som ett decimaltal först så skriver vi 0,2 tiondelar och 5 hundradelar. Och sen om vi skriver det som en bråkdel, hur skriver man 25 hundradelar som en bråkdel? Ja, det är ju helt enkelt 25 hundradelar. Eller 25 genom 100. Och då är det klart. Kör vi en till. Ange punktens position på tallinjen som både en bråkdel och ett decimaltal. Då har vi exakt samma linje igen, så vi vet att det här är tiondel, eller hundradelar, de här små. Och nu den här gången så är vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så vi börjar från 0, vi har inte kommit till en tiondel, men vi kommer 7 hundradelar. Så hur skriver vi 7 hundradelar? Som ett decimaltal, det är ju 0 hela, 0 tiondelar och 7 hundradelar. Och som en bråkdel så skriver vi det som 7 stycken hundradelar. Precis som vi gjorde på förra uppgiften. Så där.